Jeg vil hellere se holdet vinde hockeykamp end at få personlig succes, vil jeg sige. At de ved, at vi er et godt hold, hvis vi får tingene til at spille, og vi er et hold, der er klar fra start, når playoff starter. Så. Som vanligt, når det er playoff hockey, så er det ju kamp, intensitet, vem som vill vinna mest. Så att, det är alltid roligt att spela slutspel, och sen när solen skiner lite mer och sådär, så det är riktigt nice. Vi ska spela bra ishockey, offensiv ishockey och med kontroll i egen zon också.